Monica Bergenek heter jag och välkommen till min digitala föreläsning om att möta barn med autism i sjukvården. Jag är mamma till ett barn med autism och författare till boken Marionettmamman från Novis till expert som NPF-förälder. Och jag vill med den här filmen berätta lite om våra erfarenheter och mina tankar kring vad man inom sjukvården kan göra för att underlätta för de här barnen. Jag är sjuksköterska och arbetar som vårdutvecklare, men den här filmen har jag gjort privat. Den baseras inte på forskningsstudier utan den baseras på mina egna erfarenheter och reflektioner. Jag har två barn, Hanna 13 år och Linus snart 10 år. Och Linus han har epilepsi, autism, ADHD och en lindrig intellektuell funktionsnedsättning. Och den kombinationen ger många utmaningar i vardagen, både för honom såklart och för oss. Förutom alla besök på habiliteringen där alla vet precis hur de ska bemöta Linus så har det blivit otaliga sjukvårdsbesök. Det är blodprovstagning, EEG, sövning inför en magnetröntgen, akutmottagningen, vårdcentral, kväll och helg och så vidare och så vidare. Alla vi har mött vill väldigt väl, men ibland blir det väldigt tokigt. Och jag tror att det kan bero på att många har en förutfattad bild av vad autism innebär, kanske baserat på filmer man har sett och så. Så var det för mig i alla fall förut. Om du vill ta del av vår diagnosresa och våra strategier och verktyg som vi använder i vardagen och framförallt lära dig mer om barn med autism och hur olika det faktiskt kan vara, så rekommenderar jag att du ser min förra digitala föreläsning som heter Att vara förälder till ett barn med autism och som finns på YouTube. Först skulle jag vilja nämna två saker som är bra att ha i bakhuvudet innan jag går in på mina 9 konkreta tips. Och det första är att autism syns inte. Ni kan inte se hur stora svårigheter ett barn har eller vilken situation som skulle kunna gå från lugn till kaos på bara några sekunder. Därför är det bra att alltid ställa frågan till föräldrarna. Jag såg att Linus har autism. Är det något speciellt som vi ska tänka på? Eller hur kan vi anpassa det här besöket så att det går så bra som möjligt för Linus? Den andra faktorn som är bra att ha i bakhuvudet är stressbägaren. Hur ett barn med autism klarar ett vårdbesök påverkas av vilka utmaningar som barnet har utsatts för tidigare under dagen. För ett barn utan autism så kommer såklart vissa delar av morgonen kräva extra energi och fylla stressbägaren. Men här finns ofta marginaler. För ett barn med autism är det flera vardagliga moment som stressar och fyller stressbägaren och varje moment tar mer energi än för ett barn utan NPF. Det kan till exempel bero på barnets annorlunda perception, till exempel ljudkänslighet och nedsatt förmåga att filtrera alla intryck, tvång, svårigheter att förstå vad som ska hända och att hantera en dag med annorlunda rutiner och så vidare. Stressbägaren är kanske nästan full när vårdbesöket ska börja och då är marginalerna små. Förutom det så har dagsformen en avgörande betydelse. För lite sömn, vilket är vanligt vid autism, eller helt enkelt en dålig dag, ja då kan stressbägaren vara halvfull redan när barnet vaknar. Hemma har jag anpassat och säkrat miljön. Jag har kontroll över vilka intryck och krav och stimuli som Linus utsätts för. Men när vi ska besöka sjukvården så är vi ju helt beroende av vad vi möter och hur vi blir bemötta. Här kommer nu mina 9 tips. Det är bra med så få personer som möjligt runt barnet. Den som tar emot barnet, ta reda på vilka förutsättningar och vilka svårigheter barnet har. Är barnet verbalt eller icke-verbalt? Sker kommunikationen med ord, bildstöd eller tecken? Och dela sedan den här informationen mellan er i teamet så att ni har koll på vad som gäller innan ni går in och möter familjen. Alex är 7 år och han har autism och en intellektuell funktionsnedsättning. Han är icke-verbal, han pratar alltså inte alls. Hans mamma berättar om deras senaste besök på akutmottagningen. Det värsta var inte att sitta och vänta i 3 timmar. Det var att förklara för varje vårdpersonal och läkare om Alex diagnoser. Alex, kan du förklara hur det gick till? Samma fråga om och om igen. Jag tog ett djupt andetag och sa igen att han inte kan prata. Prata inte för snabbt och var kortfattad. Ge tid och vänta in barnets förståelse. Det tar mycket tid och energi för ett barn med autism att förstå vad som sägs. Och har man långa, krångliga utläggningar så kommer antagligen det bemötas med tystnad. Jag minns till exempel när vi fortfarande gick i folktandvården och så hade vi en tandsköterska som pratade jättesnabbt och jättemycket. Och besöken gick sämre och sämre och Linus blev väldigt uppvarvad och det gick nästan inte att genomföra besöken till slut. Så skrev man en remiss till specialisttandvården och där var det ett helt annat lugn. Det var kortfattad information, man hade bildstöd och Linus fungerar exemplariskt.
Sen ska man vara medveten om att ett barn med autism som kan prata också kan svara vad barnet tror är rätt svar. Eller kanske svara med en inlärd fras som man brukar upprepa som kanske inte alls är rätt i det här sammanhanget. Barnet kan ju ha svårt att förstå varför barnet är hos er och hur viktigt det är att svara som det är. Man har svårt att se sammanhang och svårt att se hur det hör ihop. Om barnets kommunikation är som en slingrig skogsstig i uppförsbacke så kan inte vi kommunikationsmässigt bräka förbi på en motorväg och sen tro att vi kommer komma till samma slutdestination vid samma tidpunkt, alltså en gemensam förståelse. Kommunikationen måste få ta tid. Vi måste gå med barnet på den här slingriga skogsstigen. Och ibland finns det bara tid för motorvägen och då är det kanske bäst att prata med föräldern direkt. Jag minns ett tillfälle på akutmottagningen. Alla som kom in i rummet vände sig till Linus och pratade med Linus med frågor och med information om vad som skulle hända. Och det var tydligt att de nog hade pratat om just det här att sätta barnet i centrum, vilket ju är jättefint. Men vad gäller Linus så stressar detta bara honom. Han förstår inte informationen. Han vet inte vad han ska svara. För Linus i just den situationen så hade det varit bättre att bara vända sig till mig direkt. Men det är viktigt att ta reda på förutsättningarna. Ett barn som klarar kommunikationen själv, kanske ett lite äldre barn, vill ju inte att man pratar över huvudet på barnet. Utan då vill man att bli tilltalad direkt. Ha ett mjukt, lugnt och vänligt bemötande. De här barnen är ofta bra på att läsa av sinnesstämningar. Men de är inte lika bra att läsa av vem sinnesstämningen är riktad mot. Så har man en arg diskussion mellan två personer i samma rum så kan barnet tro att ni är arga på barnet. Är någon arg eller upprörd i närheten så kan dessutom barnet smittas av så kallad affektsmitta som är vanligt vid autism. Och jag tänker att om ett barn inte förstår vad som sägs så kanske man ändå kan läsa av ett ansiktsuttryck och ett tonläge att den här personen framför mig är snäll och vill mig väl. Inte alla barn, men vissa barn med autism tycker att ögonkontakt är väldigt obehagligt. Och det tror jag att ni känner av ganska snabbt i mötet. Så om man upplever det eller får veta det så ska man ju aldrig forcera ögonkontakt. Walter är 10 år och har autism. Hans mamma berättar så här. Om en vårdpersonal inte har en mjuk röst får Walter en otrolig ångest och blir orolig direkt. Och om barnet kraschar i ilska eller gråt under besöket så är det här jätteviktigt. When little people are overwhelmed by big emotions, it's our job to share our calm, not join their chaos. Det bästa du kan göra är att vara lugn, tyst och vänta ut. Fråga föräldern hur du bäst ska agera. Tankestilen vid autism är ofta detaljfokuserad med konkreta tolkningar. De förstår inte ofta metaforer, underförstådda budskap och ironi. Barnet kan inte bedöma att ett för oss uppenbart ironiskt skämt varken är troligt eller rimligt. Så därför måste vår kommunikation vara väldigt tydlig, kortfattad och utan metaforer, skämt och underförstådda budskap. Var tydlig, säg inte, skulle du vilja ställa dig på vågen? Kan du ställa dig på vågen? Utan säg, varsågod, ställ dig på vågen. Eller kanske till och med, ställ dig på vågen. Jag och Linus har mött mycket ironi som är välmenad, men det går honom rakt förbi och han blir bara förvirrad och stressad. Jag minns till exempel när vi var på ortopeden och skulle ta av hans gips på benet. Och gipstäckningen drar igång den här motorsågen eller vad det är med orden nu. Vi hoppas att jag inte sågar av dig benet. Och så skrattade han. Och Linus bara tittade på mig med stora ögon. Och hade han kunnat springa därifrån så hade han nog gjort det. Eftersom de här barnen har svårt att förstå kanske det talade ordet och har en nedsatt föreställningsförmåga så är det bra att stötta upp visuellt. De här barnen är ofta starkare visuellt. Gör man det så skapar man en förutsägbarhet och förhoppningsvis en kommunikation och en förståelse som når fram. Barnet behöver ju förstå vad som ska hända för att kunna medverka och samarbeta. Om det är ett planerat besök så kan man ju faktiskt ringa upp föräldern i förväg och ta reda på mer information om barnet. Det gör ju ofta föräldern väldigt mycket lugnare inför besöket också. Och då kan ni få veta vad ni behöver tänka på så att alla detaljer blir rätt. Och det kanske finns några sådana do-nots som ni måste akta er för att undvika så att ni kan genomföra besöket på bästa sätt. Jag vet verksamheter som gör det och det är väldigt uppskattat från föräldrarna. Vilket visuellt stöd som barnet behöver är ju såklart individuellt beroende på kommunikationsförmåga, intellektuell förmåga och vilka styrkor barnet har. Ett barn kanske behöver foton, en annan förstår bildstöd,
En tredje kanske måste se de verkliga sakerna framför sig. Eller kanske få prova och känna på britsen och ligga på britsen och så innan. Så det är väldigt individuellt. Så man får ta reda på vad som passar just det här barnet. Alla vårdverksamheter borde egentligen ha ett tillgängligt bildstödsbibliotek med de vanligaste åtgärderna. Det finns mycket färdigt bildstöd på webben att skriva ut. Ett annat sätt är att använda en surfplatta. När Linus stora syster Hanna skulle sövas inför en undersökning så hade den dagvårdsavdelningen gjort ett jättefint bildstöd på en surfplatta. Man hade fotograferat hela processen från hur en pulsoximeter sitter på fingret, premedicinering, nålen på handen och hela processen genom sövningen ända fram till glassen på slutet. Och det var jättebra stöd och det är egentligen bra för alla barn och vuxna oavsett diagnos eller inte. Här är ett exempel på betydelsen av väl förberedda och anpassade besök. Ida är 6 år och har autism och hon ska göra en planerad röntgen. Man bokar vanlig tidsåtgång, ingen information om diagnosen i remissen och därför blir det såklart inga anpassningar för information och kommunikation. Det här resulterar i att Ida är livrädd, gråter och skriker. Det blir stressad och irriterad personal. Ida får hållas fast för att genomföra röntgen och föräldrarna mår väldigt dåligt efteråt. Nästa gång bokar de dubbeltid. Det finns information om diagnosen i remissen. Ida får bildstöd som förberedelse. De låter Ida testa britsen med kläder först, visa lamporna och hur allting kommer fungera. Ida förstår då vad som ska göras och hon genomför röntgen utan problem. Personalen är nöjd och känner att de har gjort ett bra jobb och föräldrarna mår bra. Vi som har yrken där man möter mycket människor är ofta väldigt duktiga på kallprat. Och man kanske använder frågor som ett så här socialt kallprat. Men med de här barnen ska man vara försiktig med massa frågor. Det blir för mycket. Det blir för svårt. Det tar fokus från det som faktiskt ska göras. För Linus är det bara stressande med de här frågorna. Frågor som, vad ska du göra sen? Ska du till skolan? Hur gammal är du? Många barn tycker det är jättekul att berätta hur gamla de är. Linus är snart 10 år, men han vet inte hur gammal han är. Han tittar hjälpsökande på mig. Eller kanske han chansar och känner att det blir helt fel. Så det är väldigt onödigt att utsätta barnet för den stressen i en redan väldigt stressande situation. Ett barn som verkligen inte klarar av kallprat är Ida som jag berättade om tidigare. Hon blir väldigt stressad och ledsen när hon ska ta blodprov. Och kallprat gör det bara ännu värre. Idas mamma berättar. Personalen lyssnar på våra instruktioner. De pratade inte med Ida, försökte inte trösta henne och ställde inga frågor. Vi pratade om lågmält och mjukt med oss föräldrar istället. Ida slappnade av och kände trots nål i armen bara att jag kramade henne. Vi ska ha en ömsesidig respekt för varandras kunskap. Patienten, eller i det här fallet ofta föräldrarna, har bäst kunskap om aktuella funktionsnedsättningar och hur det påverkar vardagen och livet. Professionen har bäst kunskap kring vård och behandling av olika specifika sjukdomar och skador. Båda sidorna är viktiga och det behövs tid för att samtala tillsammans. Tolka symptomen tillsammans med föräldrarna. Som exempel, en ortoped är väldigt duktig på att bedöma frakturer och hur den ska behandlas. Men föräldern är den som kan tolka hur barnet brukar reagera på smärta till exempel. Så fråga och lyssna in föräldrarnas tankar. De är experter på sitt barn. För det är lätt att tro att ett barn som kan prata ska kunna svara på frågor hur någonting känns, var det gör ont och så vidare. Som vårdpersonal kan man kanske bli lurad av ett barn som har långa utläggningar. Men det är kanske egentligen ett standardfraser som barnet brukar upprepa. Det kan vara svårt för ett barn med autism just att känna in och tolka och förstå kroppens signaler. Dessutom så kan det vara svårt att få fram orden i en stressad situation. Linus kan ju prata till exempel väldigt bra men han kan inte svara på hur någonting känns. Och är han för stressad då låser det sig och då kan han inte prata alls. Ett exempel är för några år sedan när Linus faktiskt skadade foten 2 gånger på 1 år med 6 månaders mellanrum. Den första gången så dansade han lite och hoppade framför tvn och plötsligt så föll han ner och skrek. Och vi hörde direkt på det här skriket att det här var ett annorlunda skrik, att det var någonting som var fel. När han satt ner så var han hur nöjd och lugn som helst, men han vägrade stå på foten. Och jag försökte fråga vad det gjorde ont och han säger lilltån. Och jag fortsatte undersöka och klämma och till slut så får jag misstanke om att det var i mellanfoten det här satt. Så vi sökte vård.
Läkaren mötte en glad, opåverkad kille. Han satt i rullstol, han behövde inte stå på foten, så då var det inget problem för honom. Han klämde och kände, det var jättesvårt för Linus att förklara vad det gjorde ont och hur det kändes. Och han frågade aldrig mig hur Linus fungerar och hur han kan uttrycka smärta. Och jag kunde riktigt känna att den här läkaren tyckte att det var onödigt att vi sökte. Men han sa väl att vi gör väl en röntgen för säkerhets skull. Och han hade spricka i två av mellanfotens ben och blev gipsad. Några månader senare så var det dags igen. Linus skulle springa från sin skugga och sprang in i en dörr. Och exakt samma förlopp utspelade sig. Men den gången, den läkaren frågade mig hur brukar Linus reagera på smärta. Frågade om min tolkning och bedömning av situationen. Vi gjorde en röntgen och han blev gipsad igen. Det bemötandet kändes ju mycket bättre för mig som förälder. Väntetider och stora väntrum med mycket folk är en rejäl utmaning. För alla föräldrar såklart, men det är extra utmanande om barnet har autism. En blodprovsmottagning som vi har besökt har ett jättebra system. De har ett stort väntrum där alla vuxna sitter och tar nummerlapp. Och där är det alltid mycket folk och det är lång kö. Sen finns det ett litet väntrum för barnen. Och de har sitt eget kösystem med sina egna nummerlappar. Och där är det ju mycket kortare kö. Så barnen slipper vänta så länge. Och när de i barnens blodprovstagning inte har något barn där så betar de såklart av den vuxna kön också. Och det här vinner ju alla på. Nu har inte alla mottagningar ett sånt här system. Och som man önskar då som förälder när man anmäler sig och berättar om barnets svårigheter. Att man hade fått höra, jag ska se vad jag kan göra för att minimera väntetiderna. För som förälder till ett sånt här barn så slår man knut på sig själv för att undvika att barnet går upp i varv eller får ett meltdown. För händer det så vet ju vi att då kommer det inte gå att genomföra det här vårdbesöket överhuvudtaget. Så om vi går tillbaka till stressbägaren och tar bort lång väntan i en stimmig ny miljö, då har vi större marginaler att klara det här besöket på bästa sätt. Blir vården orättvis om ett barn får gå före i kön? Är lika villkor rättvist? Nej, lika villkor blir inte alltid rättvist och det ger inte alltid barnet samma möjlighet till god och säker vård och samma tillgänglighet. En funktionsnedsättning måste kompenseras. Ska man då alltid använda bildstöd? Ska du alltid undvika ögonkontakt? Ska alla barn med autism prioriteras i kön? Nej, enda sättet att ta reda på vad just det här barnet behöver är att fråga föräldrarna och lyssna. Att ha ett personcentrerat förhållningssätt och ta reda på barnets förutsättningar, kapacitet, nedsättningar och styrkor. Bjud in och öppna upp för föräldrarna att berätta. Sen vad just ett specifikt barn behöver för klossar är individuellt. Men med ett personcentrerat förhållningssätt och rätt anpassningar så kan alla barn få en tillgänglig, säker, god och jämlik vård. Och ibland går det inte. Och då är det bra att avbryta i tid innan det har gått helt överstyr. Förbereda på ett annat, bättre sätt nästa gång och berömma barnet för det de faktiskt har klarat. Det här citatet från skriften Autism och tillgänglighet i vården är så bra. Var lyhörd för ovanliga önskemål som inte är brukliga men möjliga att möta. Ibland kanske det blir lite besvärligt för er. Walters mamma berättar igen. Ett av Walters läkarbesök gick dåligt för att läkaren vägrade låta honom ha sin iPad. Läkaren blev störd. Walter gillar att ställa mycket och kanske märkliga frågor som till exempel, vilket är ditt favoritland i Afrika? Och vid ett besök svarade läkaren tålmodigt på alla frågor och undersökningen gick bra. Och vid ett annat besök vägrade läkaren och Walter blev orolig och fick stark ångest. Med en fin öppen attityd och en stordes tålamod kommer man långt. En annan förälder berättade för mig om deras dotter med autism som skulle besöka akutmottagningen, vilket var väldigt utmanande för henne. Men personalen på akuten förstod och lyssnade in. Mamman satt kvar i bilen med barnet medan pappan gick in och anmälde. Och sen fick hon vänta i bilen tills det fanns ett ledigt rum. Så hon kunde bara gå raka vägen in när det var dags för undersökningen. Likadant på röntgen. Hon väntade i bilen, röntgen ringde när det var dags och då var det bara raka spåret och klara av sin undersökning. Den här bilden är från en dagvårdsavdelning i Lund där Linus var för att sövas inför en magnetröntgen. Han var jättestressad och höll på att krascha på golvet men hittade den här tramptraktorn och blev nöjd. Och den ville han inte lämna. Så han trampade i klädd blöja genom hela blocket bort till röntgen. Och när vi kom in på salen där han ska sövas så känner den personalen av på en sekund att den här killen flyttar vi inte på. Jag behövde inte säga någonting. De gick ner på knä, satte en nål och sövde honom på traktorn i ett kick. Det var fantastiskt fint. Så kom ihåg, NPF syns inte. Alla barn med autism är olika.
använda ett personcentrerat förhållningssätt, fråga, lyssna och individanpassa. Vill du lära dig mer om barn med autism och ta del av vår resa med Linus så hittar du min bok Marionettmamman från novis till expert hos alla nätbokhandlare. Ni kan följa vår vardag och mina tankar och reflektioner på Instagram under namnet Marionettmamman och på min blogg Dans med svåra steg. Tack för att ni har tagit del av den här föreläsningen.